ser vi svanarna som i vattnet filtrerar ut alger. Smådjur kanske. Och de håller sig gärna vid strandkanten eller i närheten av vattnet. Där det inte är för djupt då. De böjer sig ner. Och så betar de också alger från botten. Problemet med Kvisthamraviken är frigolitbryggorna. Nu är det så pass, de är så pass gamla. Ni ser flytelementen på den här. Ändå relativt fräscha. Men den som är längre bort där, så är det tunna skivor som man fyller på efterhand när den gamla har bryts ner. Och längst med Kvisthamraviken så hamnar ju det här någonstans. Det når ända ut till Björnö. Men där djuren betar så är det precis proppfyllt av det här. Och om vi ser inne i vassen här, längs med hela kanten, så är det som ett pärlband av frigolit. Och här blir det en liten uppsamlingsplats. Precis här. Och man kan ju knappt tro att det här är 2021 som det ser ut så här vid våra stränder. Här ligger en skylt. Karlsson. Det vet jag inte om det är något samband. Så måste försöka hjälpas åt att göra någonting åt det här. Kanske inte för våran skull, men för djuren och naturen.